Varför gör jag det? Varför gör jag det? Vad tjänar jag på det här? Det är så... Nej! Alltså, nej, nej, nej. Varför? Alltså, jag tjänar faktiskt ingenting på... Nej, jag ja, men okej. Jag bjuder lite på mig själv då. Det är inte kul för mig någonstans. Varför jag gör det här? Nej, vi behöver inte screen på någonting. Vi bara kör. Ja, okej. Jo, men hur är det som helst? Och välkomna som till en ny liten video. Idag ska jag visa er när jag har varit med på tv. Jag har varit med på tv typ såhär 5 gånger totalt kanske. Och jag kan hitta 3 av dem. Jag kan hitta 3 av de grejerna på internet. Det här är jättecringe. Alltså, wow, vad cringe det är. Det är inte okej, egentligen alltså. Det är fan inte okej. Hur fan kommer jag med ens? Varför valde de mig? Och så var det så här några gånger då jag inte kom med. När jag så här, gick på så här casting så här, när jag så här, gick och provfilma grejer. Jag kom inte med. Jag började gråta och bara, varför tog de inte med mig? Nu förstår jag nog varför. Jag har varit med i julkalendern. Bytt, om ni vet vad det är. Jag har varit med i en musikvideo. Och jag har varit med i... Vad fan är det mer jag varit med i? Det var ju 2 andra grejer också, tror jag. Eller en grej kanske är till bara. Vänta, det är något mer. Vänta lite. Jag har varit med i... Vad fan heter det? Ja, fast det... Nej, det kan man inte räkna. Jag går inte ens in på det. Okej, vi lämnar det här. Jag vill bara säga det. Ni som inte klarar av cringe. Jag har varnat er nu. Ja, det här kommer vara cringe. Och... Ja. Ska man kanske hoppa ut genom fönstret? Ska man kanske bara göra det? Ska man bara, nej. Alltså bara för att göra det här, då vill jag att ni lämnar en like på den här videon. Prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Så då blir jag fett glad. Alltså för annars kommer inte jag göra sån här mer. Jag ska göra klart. Jag var med i julkalendern, tjuvarnas jul, det var 2011. Men han la upp klippet, ja det var fan, det var inte länge sedan alltså. What the fuck? Jag var med typ 3 gånger i julkalendern. Jag var med i introt, i varje intro så här 24 avsnitt. Alltså varje intro liksom som var, så var jag med. Man ser inte mig mycket alls. Och grejen är att det är ett avsnitt man ser mig fett mycket. Jag snackar ingenting någonting, jag är statist. Som det är så kallat, jag pratar ingenting, man bara ser mig liksom så här gå förbi och grejer. Men, så det här är inte såhär jättecringe. Men jag blir fortfarande så här retad av det här, okej? Retad, alltså folk såhär driver lite med mig om det. Jag hittar inte det avsnittet där man stod med som mest. Och där jag gick så här framför kameran fett mycket. Det finns inte någonstans. Så det enda jag hittar är det här. Det var lite kul. För jag såhär snackade om det här i en stream. Och så nu scrollar jag ner såhär kommentarsfältet. Vet du vad jag ser? Någon jävla mommy har skrivit bara att jag, där Sampe vet vad den tiden. Och han som äger YouTube-kanalen fattar ju ingenting. Han bara... Trött frågetecken, men alltså, vem är mommy? Ska vi se om han subbar på mig? Han gör ju för fan det, och vilken jävla king! Du, jag ska fan subba på dig. Jag lägger en sub på dig. Nu ska vi se er. Jag har lite bilder också från när jag var med här. Jag ska visa dem också efter. Det var den 1 december. Oh my god, vänta, snart kommer jag. Alltså, det här är inte så här jättecringe. Det finns inget cringe här. Det är bara lite så här, vet du, rolig grej. Var beredda, ner i vänsterhörnet. Kommer en springande liten Samuel B2. Där har vi mig! Vänta, vi spar tillbaka. Kolla här nere. Försäljare och marknadsstånd. Hej, där har vi mig! Hej, där har vi kingen! Okej, det är inget coolt med det egentligen. Det är inget, alltså det är så här, wow, jag var med, coolt liksom. Men tro mig, de andra avsnitt jag var med i, det var mycket, mycket niceare. Men jag hittade inte dem. Och det är no joke. Alltså jag var där och spelade in en hel dag. Nej, 2 dagar var det nu jag tänker efter. Och det var på Skansen, för er som undrar. Och det var 2011. Vilket betyder att jag då var 11 år. Eller jag var 10 år då. Just det, man spelade typ alltid in alla julkalender 1 år innan. Tydligen, det visste inte jag om. Så man spelade in det i januari. Och sen kommer det ut i december. Fattar ni? Så det är typ ungefär 1 år innan. 11 månader typ. Jag fyllde 12 den... Nej. Jag fyllde 17. Vad snackar jag om? Jag fyllde 11 i mars då. Så det var typ... Jag var typ 2 månader ifrån 11. Så jag var 10 år alltså. Jag är 16 nu. Född år 2000. Jag är 00 alltså. Det blir ungefär... Ja men det är 6 år sedan då. Nej. Det är det ju fan inte. Det är 7 år sedan. Ja. Det är 7 år sedan blir det. Fy fan vad jag är dålig på matta alltså. Ja men här har vi lite bilder helt enkelt. Och där... Okej, den här bilden ska jag fan inte visa. Fy... Fan. Oj, där var jag. Fan vad gullig. Jag kan inte visa sånt där. Fy fan alltså. Jag fick fan vara ledig från skolan. Jag kommer ihåg det. 2 dagar. Alltså det var så här respekt. Där sitter jag och värmer mig. Ja, det var så jävla kallt ändå. Det var helt sinnes. Det var galet. Och där sitter jag också. Hey. Alltså det var så här. Jag var där 2 dagar. Och jag hela dagar och spelade in. Och jag var med liksom 3 gånger. Alltså det var helt sjukt vad lång tid det tog att spela in. Men det gjorde det. Ja. Kolla vad gullig jag var. Kolla gullig. Finns det någon likhet med mig där och nu? Alltså min morsa säger till mig att jag har förändrats så jävla mycket, alltså utseendemässigt, senaste typ så här 5-6 åren. Jag vet inte,
Alltså, tycker ni att mitt ansikte är lik det är nu? Skriv jättegärna i kommentarerna. Alltså, jag vet inte själv alltså. Jag hade typ lite så här rundare ansikte då. Jag kanske har den också. Kolla, kolla vilken grabb alltså. Shit. Ja, det var de bilderna. Var inte så jättekul kanske. Så vi går över till något som är... Åh, herregud. Det, jag kan inte visa det. Jag kan inte visa det. Okej, jag nämnde innan att jag har varit med i en musikvideo. Och det stämmer faktiskt. Och det här har jag försökt hålla hemligt så länge det går. Tills folk märkte att det var jag. Det här är så jävla cringe. Det är så jävla cringe. Dead by April. Där har vi det. Och låten hette Crossroads. Åh, herregud. Alltså nej, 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 nej. Den här musikvideon, om ni frågar mig, jag tycker den är fett random. Alla står bara och jävlar. Åh jävlar vad han var krall. Shit, han har fan gymmat mycket alltså. Jävlar, bra jobbat. Bra jobbat mannen. Tumme upp från mig alltså. Den har fan 1 miljon views. What the fuck. Ja, det är fan rätt bra ändå. Det var så här riktigt jävla lökigt place där. Och det var så jävla varmt. Ni fattar inte. Det var helt galet. Alltså, det bara rann svett i mina armhålor. Det bara droppa. Vet ni, det var typ 10 000 lampor som bara mot en samtidigt. Och jag hade fått smink och grejer och fixa håret i typ över en timme. För att vara med typ en sekund. Man bara okej. Och det är bara alltså allt bara. Det var så lökigt. Det var så jävla lökigt. Alltså ska jag verkligen utsätta mig själv för det här? Det är så. Jag bjuder på det. Jag bjuder på det. Jag bjuder på det. Okej. Okay. Åh nej, vänta. Åh nej. Alltså jag kan inte kolla. Jag kan inte. Vänta. Vem är den där grabben där bak? Vem är den där grabben där bak? Nej, jag hoppar. Nej, men jag hoppar ut. Nej, men nu är det inte kul längre. Ja, där är jag. Samuel, 12 år gammal. Kolla på det igen, i slow motion. Nu har vi det. Kolla! Kingen himself. Jag minns, jag lade på Instagram. Jag var så jävla stolt över mig. Jag bara, jag är med Dead by April's musikvideo Crossroads. Kolla in den. Alltså man bara sa, men det är ingenting att skryta om. Alltså jag skröt om att jag typ cringea. Man bara, okej. Okay. Vill du veta det mest cringe av allting? Jag skulle fan kunna scrolla igenom alla kommentarer och hitta min kommentar. Alltså jag är helt seriös. Vet du vad jag kommenterade på den här videon när den kom ut? It's me on... Typ vad fan var det? 2:21 typ. Alltså, åh herregud Samuel. Åh herregud. Men vart fan är min kommentar? Varför är den borta? Nu tror ju alla att jag ljuger om att jag har kommenterat det här. Men jag har faktiskt gjort det. Jag har gjort det. Och alltså är det fan inte värt att leta upp det. Det är bara, det är egentligen, varför vill man se en kommentar? Jag skrev it's me on 2:21 eller vad fan det var. Ja, jättecringe. Det är ingenting man behöver skryta om egentligen. Okej, så den sista grejen jag kommer visa, det är när jag var med i Bytt är bytt. För er som inte vet vad det är för någonting, det är ett program som sändes för typ 2 år sedan, 2014 här i november. Ja, det är exakt 2 år sedan. Det är folk som så här får med som har gamla grejer, antika grejer. Och jag var med där och liksom var med liksom. De värderar ut ditt så här item, eller nej, item. Det är ditt föremål till mycket. Alltså det kan vara värt typ så här 25 000, 10 000, 5 000, 500 kronor, 50 000 eller 100 000. Jag vet inte hur mycket. Ja, men det var så här fett mycket pengar. Min storbror fick en sked i doppresent. Han är 2 år äldre än mig, skitsamma. Och han kom med i det här programmet med den skeden. Jag vet inte hur de fick reda på att vi hade den. Men varken han, min morsa eller farsa ville vara med. Och då fick jag ta smällen liksom och vara med där och cringea. Här har ni det helt enkelt och njut. Nej jag skojar, ni ska fan inte njuta, håll i er för det här är fan inte nice. De ska ju självklart ta med mig i introt. Självklart ska jag vara med i introt. De kunde inte tagit någon annan, det är jag. Det är Samuel som ska cringea och stå där och vara så jävla blyg och inte kunna säga ett skit. Okej, kolla här, håll i hatten. Samuel spottar i centret, nu kör vi. Här står jag med en ägare av en... supersked. Samuel, det var inte ens din sked, Samuel. Det var inte ens din sked. Supersked? Mm. Ja, skål då. Ja. Vet du vad den är värd? Ingen aning. Ingen aning. Ingen av ägarna vet vad deras föremål är värda. Men det ska kvällens tävlande par försöka lista ut. Och förhoppningsvis gå härifrån med 500 000 kronor. Välkomna till Bytt är bytt! Kommentarer. Jag minns att jag skröt om det också. Jag blev bytt. Fett cool. Man bara, ja, Samuel, det var typ bara 60 plus eller. Men ja. Alltså jag var med typ till slutet. Alltså så här fett långt till slutet. För de så här, det är 2 stycken där som ska välja så här föremål som de vill liksom så här kolla på hur mycket det är värt. Alltså jag vet knappt hur det fungerar själv.
Men de får välja själva. Och det är typ 10 personer står där. Och självklart ska jag då vara typ näst sist. Och jag minns det, alltså jag minns hur jag stod där. Och det, alltså det var samma här. Jag bara lökat sönder av alla lampor, mikrofoner och fan, det var överallt. Det var kaos, och, nej det var fan, det var inte kaos kanske. Men det var så jävla varmt överallt. Och jag bara, jag vill bara försvinna ifrån. Det är så jävla, eller nej men så kan jag inte säga. Nej men jag minns bara, kan de inte välja mig snart, kan jag gå ner och chilla. Det är fett jävla lökigt och varmt här. Men det gjorde de inte, de valde mig typ såhär näst sist. Eller typ såhär näst sist. Jag bara, det var jag och de två kvar. Eller ska vi köra på, vi tar skeden. Ja vi tar skeden. Skeden då har vi det, det är min. Eller det är Ted också. Alltså vad har du fått tag på den här? Åh nej. Den här fick min storbror som doppresent för 16 år sedan. Vet du något mer om den? Vi har haft den i släkten i cirka 50 år. Samuel, sluta låtsas som att du kan någonting. Det där var bara bullshit säkert. Eller jag vet inte, det kanske är så. Men jag hörde man bara hör. Jag var typ inte nervös, jag var inte det. Jag lät så jävla konstig. Jag lät fett konstig såhär, min röst typ. Vet du något mer om den? Nej Samuel, du vet inget mer om den. Vi har haft den i släkten i cirka 50 år. Okej. Det var värt 25 lax. Jävlar. Stort tack för att vi fick låna den och hälsa brorsan så mycket. Och kolla, där går jag ner. Och jag minns det där, att den där tagningen var vi tvungna att ta om typ så här, 3 gånger eller vad fan. Jag vet inte varför, för att jag skulle gå ner. Jag bara, du gick konstigt ner, eller jag vet inte vad det var. Skitsamma, wow. Det där var otroligt jävla fucking cringe. Alltså det är helt wow. Bra jobbat som, du vet exakt hur man cringear. Nej men jag har inte så mycket mer att tillägga. Jag vill sticka ifrån nu. Jag vill på riktigt gå och lägga mig, för det här är fan inte kul längre. I alla fall går folk valt den här videon, hoppas du gillar den på något sätt. Den var cringe, jag vet, men jag bjöd lite på det. Okej, bra. Ni får absolut inte glömma, prenumerera på min YouTube-kanal om du inte redan gör det. Det vore fett eller nice. Och glöm inte att följa min Instagram. Mitt mål är att få upp den till 10 000 followers innan det här året är slut. Jag har typ 8700 någonting nu. Så in och följ, like alla mina bilder och kommentera god jul, så är ni en lägge. Lägge betyder legend, alla vet inte det. God jul betyder bara, det är god jul. Nej men det var typ allt för den här videon. Om ni vet, jag ska göra en liknande video på typ andra cringe grejer jag gjort. Nej, jag kommer fan aldrig göra det. Jag glömde det. Hej då, god jul för fan.